Lars Ingelsson är den första spelaren som nu väljer att offentligt berätta om upplevelserna kring landslaget i samband med 90-talets största smäll. 0-4 mot Spanien. Tommy Söderbergs första riktiga match som förbundskapten. Det var jobbigt för att vi visste inte vart vi skulle spela eller riktigt position och sånt. Om jag ser det utifrån så ser det ut som alla sprang som yra höns och ingen visste inte vad de skulle ta vägen. Nej, det var ju väl ungefär det som vi kände med. Mm. Jag kände också det. Så det var ju inget, liksom inte att... men det visste vi ju, men det hade vi i alla fall med i beräkningarna innan matchen att det kan bli jobbigt idag, va? För Ingesson blev det en svart comeback efter 1,5 års frånvaro från landslaget. Hade vi vunnit det, då hade jag varit kung. Ja. Och nu vart det inte det. Nu vart jag ju... Ja. Nu vart det som vanligt. Ingesson var han så bra egentligen. Ja, blev precis. Det snacket. Mm. Men det bryr jag mig inte om nu. Så jag kan komma ner hit och titta och fråga vem som helst där nere vad jag har gjort här nere. Och då behöver jag inte bevisa någonting för mig. Det enda jag behöver bevisa är för min tränare. Att jag är tillräckligt bra för att spela hemma. Lars Ingelsson kan idag välja och vraka bland ett antal feta italienska bud. Han har ännu inte bestämt sig, men han vet en sak. Matchen i Spanien var den sista han gjorde på landslaget. För att jag ska vara med nu så måste jag känna att jag kan ge landslaget någonting. Jag måste vara liksom... jag själv ska känna att ja, jag kan hjälpa till här. Jag kan ge något av mitt kunnande då. Och jag tyckte inte jag kunde göra det efter matchen. Och då är det onödigt att fortsätta när du ändå är i slutet på din karriär. Så, no more landslaget? Nej, det tror jag inte. Det råder nu inga som helst tvivel om att flera av de rutinerade landslagsspelarna, de som har varit ute i Europa ett tag, ställer sig klart tveksamma till landslagets nya, något okonventionella arbetsmetoder. Det var mycket som var nytt som vi inte visste. Jag skulle stå och ringa och skrika hej och sånt. Ja, det var det. Alla har ju sina idéer och skapa stämning och skapa samvaro då när man är i ett landslag. För en del är det bra att göra så, för en andra är mindre bra. Jag tycker det är bra att han försökte att fortsätta så här mot Frankrike med. För han, vi kunde ha blivit en skräll dit, där igen. Va? Det är bättre att gå under och du köra ditt race än att gå under på grund av att du lyssnar på alla andra. Varför det gick åt helskotta en gång så är det inte säkert det är fel.